Hei og velkommen til en ny video av Spiller med meg i Leksaks-kanalen. I dag har jeg et nytt SES Creative set, Mega Bubbles. Jättestor bubblor för barn från och med 5 år. Med det här sättet kan man göra jättestor bubblor. Och inte som man vanligtvis känner igen det, att man har en stav med en liten krets där nere och sen blåser man genom kretsen så att det blir superblöten. Här har man 2 stavar och trådar mellan dem. Och så här finns en liten anvisning. Vinden ska hjälpa till och göra jättestor bubblor. Jag tror vi packar upp sättet. Så här har vi en liten behållare. Sen är det 2 stavar med tråden på. Och här en liten o-ring eller oljet. Och här är då vätskan. Ser väldigt grön ut. Men jag antar att den fungerar lika bra som alla andra sopvätskor som man har. Så nu har jag packat upp här de här stavarna. Och jag tror nog att den här ska bara vara en vikt så att den här långa tråden hänger ner. Och ja, annars har man bildas de sopbubblorna här då i mitten. Så får vi se om vi kan testa det här kanske ute någon gång. Det här var väldigt intressant just med tråden. Jag är väldigt nyfiken hur det fungerar det hela. Ni får gärna skriva i kommentarerna om ni känner till ett sånt sätt. Om ni har redan testat att göra sopbubblor med sådana stavar och trådar emellan. Ja, kanske har ni just tips och allt. Hur det fungerar, vad man ska tänka på helt enkelt. Ja, men tumme upp om ni gillar min video, lämna några kommentarer och så ses vi nästa gång igen. Ha det bäst så länge, hejdå!